Det är skrattretande. Jag har nog ganska lätt att hålla mig för skratt. Politik har inget med förnuft att göra. Och inte med ekonomi heller. Man saknar en slagkraftig argument. Och så dök det tillfälligtvis upp ett. Tillfälligtvis? Det är ingen tillfällighet när priserna sjunker inom ett helt område. När mitt namn utnyttjas i dumpningssyfte. När det kommer utbud på alla tomterna nästan samtidigt och alla har samma köpare. Men sen priserna stiger till det 30-dubbla därför att samma köpare skriver insändare i dagspressen. Då, mina herrar, då är jag religiös nog att inte tro på slumpen. Jag anar en högre vilja bakom. Vad heter du säger? Vem är det? Den här Jan Froman. Det var han som köpte mitt värdelösa varvsområde. På din inrådan. Och som sen med statliga garantier på samma mark löste in aktiemajoriteten i Transocean. Aktiemajoriteten? Gratulerar, gosse. Gratulerar. Somliga har tydligen matjord i fickorna. Tydligen. Matjord? Är det ett lantbruksmöte man har ramlat in i? Jag trodde vi talade om fartyg. Karons färja. Nåja, färja. Jag kallar det för lyxvåningar. Du, maskinerna är bra. Gå ner och visa tusen hur en riktig mekanism fungerar.